Alldeles intill den här vägkorsningen, den mellan riksväg 52 och länsväg 666 i Örebro län, ligger Lännäs klockargård. En plats som under några augustiveckor 2022 blev till något annat än vad den brukar vara. Kerstin Jennebo visade för första gången på många år upp sin konst för allmänheten. På väg heter utställningen. Vardagliga situationer, platser och föremål som är konstnärens ögon och oljefärger och inte minst genom mötet med betraktaren kanske förvandlas till något annat. Eller också är det bara vad det ser ut som. Eller som det stod i konstnärens presentation av utställningen. Försök inte hitta någon röd tråd, för det finns ingen. Avslutades den 12 augusti och livet vid korsningen mellan riksväg 52 och länsväg 666 återgick till vardag igen.